Den 20-årige herr Sten Ulfot, sista ättlingen av den urgamla släkten Ulfot, till Väringe, Hovsta och Lövsala, vaknar en solig majmorgon, något av de senare åren av 1460-talet, i sin sovkammare på Hovsta hus i Uppland. Han hade allt han behövde. Precis som vi. Efter några timmars drömlös sömn börjar hans utvilade huvud anställa en mönstring av gårdagens händelser, vilka för den unge herren varit av avgörande beskaffenhet att han, ännu bedövad av slaget, stod liksom utanför hela saken och betraktade den med förvåning. Precis som vi. Länsman har varit där. Han hade läst upp åtskilligt från pergamenten och slutmeningen hade blivit att herr Sten, på grund av sina fäders och egna skuldsättningar, plötsligen var bliven fattig, utfattig. Precis som vi. Och all den stund hans fader i livstiden icke varit barmhärtig förklarades den unge herrn skyldig redan följande dag att flytta från det gamla huset. Precis som vi. Herr Sten, som aldrig haft anledning taga livet tungt av den enfaldiga orsaken att livet alltid varit en lätt sak för honom, tog även detta ganska lätt. Precis som vi. Ja, Sten är sista ättlingen av den urgamla släkten Ulfot. Han är ung, 20 år gammal, precis som vi. Detta är på 1460-talet i Uppland. Han har sovit hela natten och när han vaknar märker han att han har förlorat allting. Kvällen innan så har han fått reda på att hans far har spelat bort allt. Och nu har han bara sin sammetsjacka kvar. Men han förstår ännu inte vad det innebär att vara fattig. Precis som vi. Han gick ut i borgstugan. Den var alldeles tom. Han kände sitt hjärta röra sig häftigt. Genom den trånga trappan styrde han sin väg upp i övre våningen där hans föräldrar i livstiden haft sin bostad. Sten bar sin enda men prydliga sammetsjacka. Han räknade sina få guldmynt och gömde dem väl i barmen. Ty han fattades nu av en aning om deras betydelse. Allt löst och rörligt som gör ett hus till hemvist för levande varelser var bortburet, bortsopat, bortbrutet. Sol i maj morgon, fåglarna kvittrar. Han vet inte vad som ska hända. Han ser svalorna som kom tillbaka samma dag från södra Europa. Frihet och inspiration för Sten. Men hundarna är borta, det upptäckte han. Det tog han tungt, för hundarna hade älskat honom lika mycket nu när han är utfattig som tidigare när han var en rik herre. Bara hundarna. Alla andra hade ändrat sitt beteende. Alla andra, vänner, trotjänare, gårdsfolk, åbor, hade så småningom, allt eftersom fattigdomen framskred, visat ett ändrat uppförande. Men dessa 10 hundar, de hade varit sig lika. Den totala ovissheten om vad som ska komma. Han tar avsked. Han går igenom huset han en gång ägde. Långsamt går det upp för honom att det inte längre är hans hus. Och då No, I don't.
Majdika العظيم أوصانا بالعلا مبارك الاتي باسم الرب أوصانا بالعلا كير يا إلهي صوت. Det är tomt tyst öde. De har redan transporterat bort allting. Kungen har tagit allt sten och hans pappa ägde ifrån honom. Nyss ägde han beslutat när fiskarna i bäcken skulle ända sina liv. Nyss bestämde han när furan i skogen skulle falla och när villebrodet som sprang där skulle fällas. Att han icke ägde något av allt detta mer kunde han icke fatta ännu. Ty han hade aldrig saknat något och visste därför icke vad äga var. Precis som vi. Han är förrädare! Så går det för en när man inte vill ta ställning och välja sidan. Lika gott åt honom! Nu kommer han bara att förlora allt! Hans farsa tjänade massor med pengar, men sen han förlorar han allt. Nu är han ingenting. Han är en nolla. På en fyrhjulig med tre par oxar förspänd kärra låg ett berg av möbler och husgeråd. Underst den stora eksängen med de präktiga snidderierna. Väldiga kläder och linneskåp. Hans fars arbetsbord. Bänkarna från vardagsrummet. Familjen matbord. Ja, hans moders stickbåge. Farfars stol med de stoppade städen och den höga ryggen. Hans egen vagga med den lilla bönestolen från vilken hans moder så ofta bett för den lilla i vaggan. Motionscykel. Playstation. Läsplattan. Smart-tvn. Husnycklarna. Cross-trainen. Mokamaster. Sodastream. USB-minne. Skateboarden. Bluetooth. Många människor som lämnar sina hem mitt i kriget har väldigt kort tid på sig att välja ut vad de ska ta med sig. Ett fotoalbum, sina identitetshandlingar, varma kläder, husnycklar. Det är ett fenomen. Många människor vars hus blivit sönderbombade går runt med sina husnycklar i fickorna och hoppas få återvända en dag, trots att deras hus inte finns längre. Från rina bonader i granna färger. Länsar. Svärd. Skälda. Det var ett ofantligt boll av minnen som han ville tända på. Sten skulle nu lämna dem ifrån sig för att ge sig ut i världen och i sitt anlite svett förtjäna sitt bröd. Nu gnisslade. Portarna vindbriga drogs upp och det väldiga lasset ristar fram på den stenlagda gården. Sista lasset! Sista lasset! Slottet ska stängas! Det ska rivas! Kungen behöver inte så många slott i sitt rike! Stens far ville inte ta ställning i konflikten mellan kungen och ärkebiskopen. Stens far ville inte kriga mot sitt eget folk. Åh, då säger kungen, om du inte med mig, då är du emot mig. Jag undrar vad det där ska tagas ifrån. In i knäckte hopen. Nej, det duger han inte till. Inte lärd på den saken. Bara för att läsa och skriva. Ja, men då får han väl bli skrivaren hos kungen. Inte hos den här kungen. Till far hans var ju onåd. För han vill inte föra vapen mot sina landsmän. I början av 1990-talet väste de nationalistiska krafterna i mitt hemland. Och när landet var på väg att rasa samman så snabbt bestämde sig många som jag trodde var som jag, jugoslaver, att välja sidan. De bestämde sig för att bli serber, kroater, bosniaker. Kristna ortodoxa, kristna katoliker eller muslimer. För mig var det så absurd. För min ideologi är att jag är jugoslav och min kyrka är teatern. Nationalistiska krafter börjar bråka med varandra, konflikter växer, de skaffar vapen och inbördeskrig närmar sig.
Då vägrade jag ställa mig på någon sida i detta krig. Hur skulle jag kunna kriga mot någon av dem? Alla talar vi samma språk. Alla hade vi levt under så många år tillsammans. Fredligt. Alla är de mina landsmän. Nationalism är skräcken för det vi inte känner till. Ett bevarande istället för ett utforskande. Ett försvar istället för en inbjudan. Ett tillbakablickande istället för en utveckling. Det är en paranoia som gör att vi inte har tillit för något annat än bara vår egen nation. Konsekvenserna blir att vi slutar tänka själva och börjar längta efter starka ledare. Sten, hör du hur kedjan gnisslade? Vindbryggan drogs upp. Och porten föll igen med ett dovt slag. Nu är Sten hemlös. Och det är inte bara att slottet ska stängas, utan det ska rivas. Konungen behöver inte ha slott på familjer som inte stöder honom i strid. Stens slott och Sten själv behövs inte längre. Det är precis som dagens unga som lämnar sina hemländer, inte för att de vill det, utan för att de känner att deras makthavare inte behöver deras förmågor och kreativitet. Ingen behöver dem. Ja, jag lämnade mitt hemland när jag insåg att jag inte längre behövdes. Mitt hemland finns inte längre. Idag är mitt hemland uppbrutet i 7 olika länder. Det var ett vackert, stort land. Vi hade allt. Vi hade allt. Här var det Slovenien. Mm. Slovenien, ni vet säkert, några har varit i Slovenien. Mm. Nu är det i EU. Och här var det Kroatien. Just det. Med underbara Slavonien, rika Slavonien. Och här är långa kuster med många, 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 många öar. Jadransko more. Ja, ni har varit i Kroatien säkert också. Ibland, ja. Bravo, more, Jadransko. Och vidare. Här är Vojvodina, norra delen av dagen. Och här är Bosnien, får vi inte glömma. Ja. I Bosnien var det här mycket inbördeskrig. Och där har de lite hava, eller hur? 92-95. Och här fick de 10 kilometer. 10 kilometer ut på, till havet. Mer än 100 000, tyvärr. Var det offer i dessa konstiga inbördeskriget. Ja. Men där har du och här är Serbien. Ja. Ni har hört talas om, ja. Montenegro. Och här är Montenegro som har det Adriatiska havet. Och här är Kosovo. Och så har vi Makedonien. Just det, Makedonien som där. Är mot Grekland, ja. Där är Grekland. Just det. Där är Ungern, ja. Okej. Okay. Kan du ungerska? Igen, tog de med Edgbitikem, tjocken nämbes, eller? Jättebra. Fint. Ni är där, ni är Schweiz. Ni alla som sitter här är Italien. Wow, mamma mia. Sånt. Och du, Jahja, du är i Bulgarien. Okej. Okay. Kan du bulgariska något? Nej, tavarish. Okej. Här föddes jag i Roma, hemstad i Vojvodina. Mina föräldrar är födda i Bosnien, i Bosnianski Petrovac. Mina föräldrar kommer från Subotica. Okay. Och Subotica ligger precis på ungerska gränsen mellan... Och så därför är man tvåspråkig i Subotica. Man pratar både serbokratiska och besökte jag ofta min moster Olga. Egentligen så kommer mina föräldrar, eller mina förfäder, kommer här nerifrån. Okay. Från Herzegovina. Och här är Lastovo, en Lastovo, min kompis. För 300 år sedan så var det några som emigrerade kan du teka ut till Dalmatiska kusten. Och här Jag menar, det är klart, du är inte sea, du är i Adriatic Sea. Och sen, det är sen så var det några här också som flyttade hit. Och jag besökte också mina kompisar i Bosnien ofta. Jag var i Banja Luka också, för en del av folk där. Men ofta får jag en märklig fråga. Om och när tänker jag återvända till mitt hemland? Hur ska jag återvända till något som inte finns? Mm. Ja, de kan ta allt ifrån oss, men den idén att vi kan leva tillsammans. Mm. Den kan de aldrig ta ifrån oss, eller hur, Jahja? You know that in my country, we used to live friendly, side by side. Different types of cultures and different types of religions. You think that we always have war in the East. But we think that the war came to us from the West. After the war, borders were set.
And you can feel extremism everywhere. The most two important factors in any human being is acceptance and communication. If you don't have those two factors, then you are a closed being. My only sin, that I was born in a small minority, which is neither Muslims nor Christians. And I lived my whole life hiding my true identity because simply I'm not accepted. But I said, enough is enough. I will not live as my parents used to live, hiding. So I came to Sweden because I heard that this is a country where you respect the human being. I'm sure you do. Don't you? Sten lämnar slottet och beger sig mot huvudstaden Stockholm. Och efter att ha ridit i många timmar märker han att hästen är trött. Han ser på hur solens strålar faller att det är sen efter middag. Han släpper iväg hästen, lägger sig för att vila och somnar. Mm. När han vaknade är han väldigt hungrig och törstig. Han har inte ätit på 24 timmar. Tungan har klistrat sig fast i gommen. Hästen är borta och han vet inte var han befinner sig. Och det finns ju ingen som kan ge honom mat som han är van vid. Då bär han till Sankt Blasius, familjens skyddshelgon. Det är intressant att när vi är svaga så ber vi alla Gud om hjälp. Ja, även vi ateister. Sten får syn på en björk. Och han vet att det är nu det är rätt tid att ta tillvara på saven. Så med hjälp av näven från björken gör han en skål och lyckas tappa saven som droppar litet fint renvin i skålen. Skål! Han klättrar upp i trädet och lyckas skaka ner några bokna äpplen. Han trivs väldigt bra här uppe i trädet. Ja, han är väldigt stolt över att han klarar sig själv. Han mår gott ända tills han får höra en röst som nerifrån marken ganska omilt hojtar åt honom. Hör på, herre Sjove! Vad gör ni där? Röka! Ingen tjuv här. Den som stjäl är tjuven! Ni har förgripit er på bärande träd. Bättre trämmar kommer i styxan. Sjutton kapitlare byggning av balkarna. Röka! Jag tror att människan hade rätt att skatta vilda träd. Där finns ju inga vilda träd! Numera stycken av gudet, oh wow! Jag trodde att jag var i Guds fria natur och att jag hade rätt att uppehålla livet. Guds fria natur! Ha! Den finns överallt. Här. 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 Guds fria natur! Ha! Den kan du köpa av mig. Och om du lägger 200 000 kronor extra kan du få allemansrätten på köpet. Troligtvis hans häst som går och beter på ängen jag förvaltar. Okej. Ja, det är min häst. Jag kunde väl inte få låta honom svälta ihjäl när gräset stod och växte omkring honom. Ingen behöver svälta ihjäl. Var du en ägare plockar en vattenberättare om han kommer i nöd. Nu låter han som Migrationsverket. Du är således förvånad för fyra gånger ställ och jag behåller hästen.
Och lämna mig ensam i skogen där jag kanske inte ens får göra mig en eld i natten. Den som hugger det vid denna skog bete träd. Ja, så gick det icke till på min gård. Men jag märker att jag icke är hemma längre. Min gårdsrätt var aldrig så futtig som din lag. Den myndige mannen anar helt plötsligt att Sten är en förnäm herre. Han fattade tag i hästens tyglar, ledde den fram till herr Sten och sade: Förlåt, herr! Herr Junker är ute och roar sig här! Åh, skämta mig en gammal lagläsare! Några bokna äppleskola hoppas jag icke stå sig mellan! Säg mig, om man själv för nöds skull, då är det stöld. Om man själv för nöjes skull, vad är det då? Ett skämt! Bra. Hur kan domaren veta om det är skämt eller allvar? Det kan man väl ju se! Nej, det kan man icke se, min gubbe. Sten undrade att människorna tillät ekorrar och nätskrikor plundra hasselbuskarna och behålla ära och frihet. Då människan tilläts endast i nedfall rädda sitt liv med en vante full med nätter. Ja, han fann en grym motsägelse i detta. Att rädda sitt liv fick han, men icke uppehålla det. Och likväl var ju varje måltid en återkommande räddning av livet. Men å andra sidan hade ju hans förfäder stiftat dessa lagar. Och han själv varit med och tillämpa dem. Vem gällde då hans förebråelse? Var icke skulden delvis hans? Och vore nu icke följderna helt naturliga? Han insåg att han ovillkorligen måste söka sig inträde i samhället. Mm. Så som arbetande medlem om han ville fortsätta att leva. Då gjorde med allt vad den bar. Redan var full av människor. Och nu är det ännu mer folk. Finns det verkligen plats för alla? Ja, det är klart att det finns plats för alla. Men inte kanske just här. Nu när klimatförändringarna påverkar vår planet mer och mer så är det ju fler och fler som kommer lämna sina hem, migrera. Jag missförstår mig rätt. Alltså jag menar, klart att det finns ju plats för alla på jorden. Alla ska få söka sig till en bättre plats och ett bättre liv. Jag är humanist. Men alla kan väl ju inte komma hit till oss. Eller hur? Två dagar senare, en lördagsafton, ser Sten huvudstaden Stockholm. Han har stora förhoppningar om att hitta ett arbete. Ja, trots att det är fred nu så är det jättesvårt att ta sig in genom stadsporten. För stadsborna är rädda för terrorister och för virus. Man måste identifiera sig och det vill inte Sten göra. Han vill inte avslöja att han icke längre är den rika mannen han en gång varit. Plötsligen hör Sten vid bergets fot ett sorl av glada röster blandade med ljudet av trummor och pipor. Det var Majgrevens tåg som hälsat vårens ankomst ute på Klara Gärde. Solen sken och fåglarna kvittrade. Han gömmer sig i demonstrationståget. I skydd av de upprörda arbetarna lyckas han undvika statskontrollanterna som kräver att få se identitetshandlingar på alla som vill ta sig in i staden. Mer pengar till vården! Fördela resurserna! Mer pengar till vården! Fördela resurserna! När jag kom första gången till Sverige så visade jag mitt jugoslaviska pass för passkontrollanten. Jag var så glad. Jag kunde kyssa marken. Alltså, jag såg ut som att alla mina problem var lösta. Han tittade på mig noga och så sa han: Du är välkommen. Men tänk på en sak, nu börjar ditt liv från början, från botten. Kom ihåg det. Han hade rätt. När man emigrerar så måste man börja om från början. Man måste gå om högstadiet, gymnasiet.
Det är inte bara att lära sig ett nytt språk. Det är inte bara att lära sig orden och meningarna, utan hur och när du ska använda orden och meningarna. Och det är jättesvårt att förstå undertexten. Och det svåraste av allt, att skaffa sig ett nytt kontaktnät. Mer pengar till vården! Fördela resurserna! Mer pengar till vården! Förr i tiden behövde man aldrig visa pass när man åkte mellan Köpenhamn och Malmö. Nu för tiden så är det alltid någon som måste gå av tåget tillsammans med passkontrollanterna för att de inte har giltiga identitetshandlingar eller visum. Är du svensk? Ja, det är klart att jag är svensk. Jag betalar skatt här och arbetar. Jag menar, jag har svensk medborgarskap och svensk pass. Ja, jag är kanske lite för optimistisk ibland. Jag är inte så saklig. Känslorna kan ta över. Och så bryter jag lite. Ja, men vad tycker ni? Är jag svensk? Nu är Sten inne i Stockholm. Han upplever gatorna som smala rör. Tänk att Mårten Trotsis gränd i Gamla stan i Stockholm är bara 60 cm bred. Och det är ett myller av människor som försöker ta sig fram i de trånga gränderna. Men Sten är inte van vid att trängas. Han känner sig bortkommen och förvirrad. Han puttas mellan kroppar och snubblar över gatstenarna och slår huvudet i utstickande fönsterkarmar. Aj! Sten stig där sina stik uppåt Stortorget. Där såg han ljuset från rådhuskällare. När Sten gick ner för den breda trappan och såg den festande hopen, så undrade han varför människorna samlades för att roa sig under jorden. Då jorden ovanpå är så stor och skön. Majaftonen var vacker och herr Sten var hungrig och törstig. Hans sammetsjacka är fortfarande ren och han ser nu ganska städat och bortkommen ut där han sitter vid det stora ekbordet. Han förstår inte att man måste beställa i baren. Och då möter han smeden Klaus. Hallå där. Cell av det höga smedeskompaniet i Stockholm. Betalas med den själv. Herr Junker är en välvillig man och förstår vad en resande behöver. Vad betalningen angår så gör det med detsamma vem som betalar. I gott sällskap säger jag aldrig nej. Två fulla. Nu är det jag som bjuder. Och Junker som betalar. Ja. Hör att du är smed. Säg mig, är det svårt ditt yrke? Svårt?
Det är inte att gå vem som helst på den leken. Det är det svåraste yrket som finns. Ja, men det kan väl läras? Läras? Nej, min ära unke, det kan icke läras. Ja, ja, men du har väl lärt det? Jag? Ja, men det är väl annan sak med mig. Varför kan det inte vara en annan sak med mig också? Ta hit nävarna, herr Junker. Så jag la mina två små vita händer på bordet. Då skrattades med det. Duger inte! Se på mig. Wow, är du verkligen född med såna händer? Det är just vad jag är. Jag är född till att vara smed som ni är född till att göra ingenting. Vad tror ni att ni kommer med såna där korvpinnar här i världen? Och jag som just tänker på att bli smed. Man skämtar inte med det höglovliga ämbetet, herr Junker. Och för övrigt ska jag säga att vi har andra tider nu än förr. Skämt kan bli allvar. En smed kan bli både borgmästare och rådman. Du kan vara kung ena dagen och så blir du ingenting den andra. Ja, men jag tänkte just berätta för dig att jag icke är någon junker, fastän jag har sammetsjacka. Va? Ingen riktig junker? Nej, jag har ju varit, men nu är jag ingenting. Inga släktingar. Inga fina vänner. Ensam i världen. Måste arbeta. Och nu vill han bli smed när han inte kan bli någonting annat. Om jag kan bli det. Två nya kanorell, snälla. Hör. Du säger att du inte är någonting. Att du inga pengar och inget yrke har. Vet du vad en sån junker kallas? Nej, nej, nej. Nej. Jo, den kallas för en drivare. Mm. Vet du vad lagen stadgar om lösa drivare? Nej. Vem som helst som tar en sådan drivare vid manken kan sätta honom i förvar. Så säger lagen. Gud, ser du, har från begynnelsen skapat människan till att arbeta. Taga tjänst, göra nytta. Men om du är Fredrik så behöver du inte alls arbeta. Va? Vad är det du säger, ha? Vem tror du att du är, ha? Vet du vad såna som du kostar samhället, va? Jag förstår, men jag förstår icke att man icke får färdas på vägen för att söka sig arbete. Nere i källaren har stämningen höjts ytterligare, musiken har börjat. Och glädjen tycktes vara allmän uppriktig, ty den hade en naturlig anledning, vårens ankomst, och en mindre naturlig, konungens återkomst. För tredje gången från kriget. Jag ser herr Junker ensam. Ja, inte alls. Er hosta är förfärlig. Ni borde dricka söta viner istället för de sura. Mitt bröstlidande gick av det slaget. Jag är skrivare i stadens klädeshus. Hulldammet lägger sig på lungorna. Man blir aldrig mer än 36 år på den platsen. Jag är 35 nu. Att ni icke söker sig till ett annat syssla? Det är en annan syssla. Samhället i staden är en byggnad. Man är bara en sten i muren. Någon sten måste vara längst ner.
Om alla rör på sig så kommer muren att störta. Ser ni? Det ligger i människonaturen att vilja sträva uppåt. Med uppåt menas att slippa arbeta. Det finns två sätt att ta sig upp. Ett hederligt och ett ohederligt. Nu ska borgmästaren hålla ett tal för konungen. Ensam borgare, ser ni, dricker alltid för den som makten haver. Till makten förstudda fuddar alltid handen. Och en stad består av säljare och köpare. De andra räknas inte. När talaren avslutat höjde alla sina glas och ropade: leve konungen! Men icke-skrivaren. Han steg upp och slungade sitt glas mot borgmästaren. Ett skrik som om elden plötsligt brutit ut fyllde hela rummet. Han bars ryckvis mot källartrappan. Det sten såg honom försvinna under utbrott av hostningar. Ett vinfat rullades nu fram och glädjen stod högt. Utifrån ett av de många små sidorummen kom brudtåg. Sten ansluter sig till bröllopsfirandet. Fest! Trots att Sten inte är en inbjuden gäst, så det kan se full och börja bete sig illa. Ja, men det är ju inte helt ovanligt i Sverige. Nej. Eller hur? Men han tror att han är kommunalråd i Skåne. Och då är det bara att tuta och köra. Så bröllopsgästen anser att Sten har betett sig opassande. Och för att bli frikänd så måste han sjunga en sång inför alla gästerna. Ja, vi gör så. Vi låter honom först sjunga en sång. Ja. Och sen ska vi avgöra om han blir frikänd. En sång! En sång! En sång! En sång! En sång! Thank you.
ولو هيب تتركوا المجروح عفراقكم صفى عآخر روح عآخر روح متعوب فكره من كسر قلبه عدروبكن روحوا تجي وبتروح متعوب فكره من كسر قلبه عدروبكن روحوا تجي وبتروح ولو Frikänner vi honom? Frikänner vi honom? Ja, det är klart. Är det någon som förstår vad han sjunger om? Kan någon arabiska här? Jag tycker det är så vackert med de här kvartstonerna som finns i den orientaliska musiken. Men vi har det ju faktiskt i vår svenska musiktradition också. I vår kulning, ni vet, som man använde när man ropade hem korna. Kossorna, ja, ja, ja. Det handlar säkert om djur. Ursäkta. För jag berätta vad sången handlar om? Ja, ja, naturligtvis. Berätta för oss. Ja. It is a love song. It is about like blaming your beloved ones who were forced to leave. I can explain the first two verses. It says, Allas. Is that how you leave and you never ask again? Just remember the beautiful memories and the face of sincerity and laughter we used to have. Ah, so beautiful. It's beautiful. Yeah, really. Absolutely. And it's about Carl Gustav. What? You know, the weapons you sold to the Middle East. Titta inte på mig, jag är inte svensk. Between 2002 before the American invasion for Iraq, and 2012,
the Syrian civil war. Arm exports raised up to 300%. And that's due to the Swedish Peace and Arbitration Association. Men det var ändå inte så många. Hade inte Sverige sålt, då skulle något annat land gjort det. See, I didn't leave my country because I hate it. I left it because I need another chance. I need to live another life. And I need to find myself in the society. Sit down there. Sit down. Sit down, please. Sit down, please. Sit down. Please, yeah. Är du svensk? Vad heter du? När kom du in i landet? Var bor du någonstans? Hur försäljer du dig? Hur länge tänker du stanna i Sverige? Betalar du skatt här? Har du arbetstillstånd? Kommer hela din familj att komma hit? Är du ankare? Nah, när vaknade du onsdags? Vad har din fru för färg på sin tandborste? Sorry, do you know what your wife's toothbrush color is? I don't need to know. Because of jag har redan svensk pass. I need to make a living. Jag söker jobb. Jobb. Aha, jobb. Vi hjälper dig. Yeah. Vi hjälper you. Yeah. Jag känner några ställen där de behöver folk hela tiden. Vi gör som vi brukar göra. Yeah. Han betalar oss först 10 000. Jag ordnar pappersarbete så att han får stanna i Sverige. 12 timmars arbetsdag. Ja, normal work schedule. Very good for you. Timlön 30 kronor. Ja, vi säger 25. 25 är jättebra för honom. Normal work salary. Very good for you. Very good. 25. Är det svart? Nej, det är vitt. Då är det grönt. Jag fixar med boendet. 8000 kronor i månaden inklusive värme, el, vatten. Allt utan. Ja, för honom är jätteviktigt nu att han har en adress han är skriven på. Jo, it's very important for you to have an address you are inskriven på. Hur gör vi med Migrationsverket? No problems, jag är en som jobbar där. Vi ordnar lätt studentvisum. Bara inte få ny som med fackföreningarna och sådär. Va? Rädd för fackföreningar? Nej, jag skojar bara! TCO, TCO! Oj. Jag skojar bara. Ja. Ja, ja, och jag tänker liksom att då får han ju ny som om personnummer måste han ju ha och allting. Ja, wait a minute. Va? Do you have personal number? What is this? Vi kan fixa ett på 50 000. Ja. Är det svart? Nej, det är vitt. Då är det grönt. Vi gör så att allt ser bra ut, ja. Jag betalar 20 000 kronor på hans konto. Mm-hmm. Han springer till närmaste bankomaten, tar ut 15 000, ger dem tillbaka till mig. Mm. Han behåller 5 000 svenska kronor i månaden. I månadslön. Det blir jättebra för honom. It's very good for you. Very good. Är det svart? Nej, det är vitt. Då är det grönt. Vi hjälper honom om vi kan. Ja. We help you if we can. Yes, we can. We can, absolut. Ja. Vad skulle han annars stå sig till? Hamna på gatan. Tiggar utanför Coop. Nanna panta burkar. Han blir bara utnyttjad. Precis. Nej, det här är mycket bättre för honom. Nej, det är jättemycket bättre. Ja. Och det viktigaste, han ska inte gå till Arbetsförmedlingen. Arbetsförmedlingen? De finns väl inte längre, eller? Should I trust them? Should I take the job? Den vackra majmånaden höll icke sina löften. Det kom snö i äppelblommen och solen syntes icke på 14 dagar. 14 förfärliga dagar har sten. Sista ättlingen av den urgamla släkten Ulfo till Väringe, Hovsta och Lefsala stått nere i det dragiga och oeldade klädeshuset vid brobygget. Från tidigt på morgonen till sent på kvällen har han stått med pennan i de blåfrusna fingrarna och skrivit upp namnen på de olika klädesorterna som med den öppnade sjöfarten började komma in. Ja, den ena klädespacken efter den andra kastas upp på ett ofantligt bord och fyller rummet med ett kvävande damm.
Ännu hos han icke, men han känner hur andedräkten blir tyngre. Och icke blir det lättare när han ser hur skölden bränt hål på hans vita händer och just de alldeles röda. Han gick en dag till barberaren och fick se sig själv i en spegel. Han trodde det var en annan människa. Den knappa lönen nödgade honom att söka sina måltider på enkla ställen där man endast fick äta salt mat. En dag när han vågade beklaga sig för sin arbetskamrat så svarade denne att det fanns så många som arbetade mycket mer än Sten och icke fingor någon mat alls. Denne arbetskamrat var avundsjuk på Sten medan denne vid så unga år fått en syssla som han själv väntat på i 10 år. Arbetskamraten förklarade för honom att alla Stens elände och olyckor härledde sig från att han var bortskämd och icke lät sig arbeta. Min själ tar skada under det mördande arbetet med deras gröna siffror. Det är inte arbetets fel med Jocke, utan det är för att Jocke har fått en dålig uppfostran. En dålig uppfostran? Jag som haft 2 sköterskor och 1 guvernant. Jag som haft lärare i både romerska och grekiska språken och kan spela lyfta och göra vackra verser. Men jag är trött på att skriva siffror. Det är motbjuden att sitta här inne i det mörka rummet. Hellre var arbete som helst med kroppen än detta ändlösa skrivande som aldrig går framåt, aldrig blir färdigt och aldrig tar slut. Sten hamnade på ett arbete där det inte spelade någon roll hur mycket man jobbade. Det fanns ju alltid fler sysslor att utföra. Hans utsikter att överleva sin 40-årsdag var små. Sten tyckte att hans liv var värt mer. Precis som vi. Sten lämnade sin arbetsplats. Det var mitt i heta sommaren. Sten vandrade gata upp och gata ner. Utan mål och utan hopp. När han plötsligt hörde hammarslag från en gård. Han gick in och såg en jätte som höll på att smida söm. Därtill vände sig smeden så att Sten såg hans ansikte. Och han kände igen Klaus! Här på det, va? Är du lösen nu? Ja, det är jag nog. Nu ser jag på dig. Du ska bli smed. Ja, precis. Tänk vad man kan se galet ibland, va? Labbar har du fått! Kolla! Sen vi råkade sist, va? Och handlag får man sen. Hörru, va? Vi skulle bli goda vänner, du och jag. Nu gör du eld i äschan, lägger i järnet, väntar tills det blir rött. Och sen när du har hamrat ut det så att det blir smalt som ett finger så går du och väcker mig. För nu går jag och lutar mig lite. Sten blåste och bäljade i en halvtimme och när det äntligen brann och järnet var rött som blod så tog han det med tången och lyfte ut på stället. Men innan han hunnit få fatt i släggen så var det svart igen. Då väckte han smeden Klaus för att be honom om hjälp. Din dumma hund! Kan du inte ta tången i ena handen och släggan i den andra? Nu ska vi arbeta! Ett och till! Ett och till! Ett! Känn på nu, ha, i den andra hand! Det är ju lat i djävul, ha! Jag låter mig att kalla mig djävul, jag är inte van vid det. Kanske han snår det van vid att kallas ängel då. Ser du? Jag har arbetat i 35 år. Medan du har gjort ingenting. Nu är det jag som adelsman. Och låter dig arbeta för mig. Rätt och till. Rätt och till. Rätt och till.
Stens blod kokade över. Och han lyfte järnstången mot smeden. I detsamma kände han något brista in i sin kropp. Och han föll sanslöst mot marken. När Sten vaknade till medvetande låg han i en säng på hospitalet. Han hade blivit dömd till ett par månaders stillhet. Ty kärl hade brustit och tillfrisknandet var tvivelaktigt. I den stora salen stod säng vid säng. Och så fort någon blev tom så fanns det alltid någon som väntade på att få intaga den. Här såg han dagligen hur de kroppsarbetande vore utsatta för olyckshändelser som de övriga samhällsklasserna lättare undgå. En var det en timmerman som huggit sig i foten. En som föll från hög höjd. En bryggerska som skållade sig på fötten. En som blev träffad av en fallande port. En kanngjutare som bränt båda knäna vid smältugnen. Lastbilschauffören som somrade vid ratten. Och en betongvaruarbetare som klämdes mellan transportband och industrirobot. En trädgårdsarbetare som drunknade då lastmaskinen välte i vattnet. Och så vidare. Och så vidare. En dag, när Sten led som mest, hade han besök av Klaus. Denne hade av riktigt fått höra att Sten låg för döden. Han kände nu ett behov av att se och få tala med den sjuke och, om möjligt, giva honom någon tröst. Men för att stärka sig tog han först in på en krog med den påföljd att han anlände till hospitalet i något beskänkt tillstånd. Herr Junker! Inte ska vara herr Junker bara ledsen för att dö! Jag kan inte. Att det höga smedeskompaniet ska bära herr Junker till graven. Vore det icke bra synd på Junkers kläder att de tillfaller hospitalet? Ja, för att inte tala om det förträffliga yllet i rocken. Jo då. Herr Junker hade allt blivit en god smed om man redan vid barndomen lärt sig föra en slägga. Nej, inte ska herr Junker vara ledsen för att dö. Hur gör du nu med skorna och med skjortan, ha? Men en vacker höstdag så släpptes Sten ut från hospitalet med den förklaringen att han inte var sjuk längre, men att han aldrig kommer bli tillräckligt frisk att han ska kunna arbeta. Han blev plötsligt medveten om att hans uppfostran hade berövat honom möjligheten att hitta en plats i samhället. Ja, att hitta arbete och kunna försälja sig. Så han åkte ner genom hela samhällstrappan. Men då slog det honom klosterstiftelserna. Han började tänka på klosterstiftelserna. Visst! Och där kunde han ju om någonstans göra det han hade gjort på slottet. Han kunde göra vackra verser, spela luta. Han kunde spela teater och måla och påta i trädgården. Och det slog honom att han... Varför har han inte tidigare kastat sig i kyrkans armar? Så Sten är hoppfull. Ja. Ja, och han ger sig iväg till Svartmunkeklostret. Han knackar på dörren, uppger sitt namn och ber att få träffa prion för att söka inträde i klostret. Han ombeds vänta i trädgården. Och inne sitter prion och oroas för klostrets ekonomi som tyvärr inte är den bästa. Mm. När han får höra om Stens besök hoppar han av lycka. Ulfo till Väringe Hovsta och Lävsala. Öppen jord, äng och skog och gudomligt ålfiske. Släpp in honom. Släpp in honom för all del.
Herr prior, håll lite. Läsarna är nog vackert. Med dess nuvarande ägare har måste gå ifrån allt samman. Och det var en äventyrare som försökt lite ta varje. Men ingenting blev fullbordat. Och nu är allt förfallet. Prion tappade med en sitt goda humör. Helst av allt så hade han velat avvisa Sten på fläcken. Men eftersom ingen fick lämna klostret missnöjd bad han broder Franciscus att gå ut och tala med Sten i trädgården. Broder Franciscus var en lång figur med ett avskräckande utseende och ett ondsint lynne, vilket skrämde bort sökande. När han fick se Stens obetydliga yttre ansåg han sig kunna göra processen kort. Vad söker ni här i klostret? Ja, jag vet. Ni söker den ro som världen icke förlänar. Ja, jag ber er att tala kort och tala sanning. Så här. Jag orkar inte gräva och tigga blygges. Ja, och det är därför jag vill komma in hit och äta. Säg, sa ni, så ljuger ni inte. Jag har tyvärr rätt, eller hur? Jag känner er historia och förstår ert livs gåta. Men jag kan icke hjälpa, min herre. Beati possidentes, lyckliga de som tagit för sig. Era föräldrar tog och för sig en gång, men kunde icke konsten att behålla. Beati possidentes, beati possidentes. Det blir tidig vinter i år, min herre, om man får dämma av renbären. Farväl. Kyrkan är den sista anhalten Sten kan vända sig till. Men där finns ingen empati att finna. Han är ute på gatan igen. Och vintern kommer bli värre än på många år. Och det är många som redan nu slåss om de några få arbetstillfällen som finns. Eftersom man under en lång period undvikit att investera i vården. Och inte skapat möjligheter för alla att få leva ett värdigt liv. Precis som vi. Så finns det inte något utrymme för Sten? Vi vet inte riktigt hur vi ska tolka slutet på den här berättelsen. Ja, fram tills nu har det varit drivande, kritisk, till och med aktivistisk. Men när Sten, ledd av en strimma månljus, långsamt går ut i vattnet, lägger armarna i kors över bröstet som en döende konung och sjunker som i en mörk grav. Då blir det symboliskt och sentimentalt. Vi vill inte att Sten ska ge upp. Vi vill inte ge upp, eller hur? Det måste ha funnits andra val Sten kunde ha gjort som hade kunnat leda till ett annat slut. Ja. Eller vad tänker du, Jacka? You can't go back and change the beginning. But you can start from where you are and change the ending. Då börjar vi med slutet och avslutar med en sång. Ja, yeah, of course. Precis. Yes. Thank you.
det ni. وارحم حجاب الأضواء كتسارا وإذا سألتك أنا أرى yeah.